Det här är historien om skönheten och odjuret. Du kan själv följa med i din bok. När du hör det här ljudet, när du hör det, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Det var en gång en ung prins som levde i ett vackert slott. En vinternatt kom en gammal tiggarkvinna och erbjöd honom en ros i utbyte mot att få komma in i värmen. Prinsen tyckte att hon var motbjudande och drev bort henne. Plötsligt förvandlades hon till en vacker trollkvinna. För att straffa prinsen förvandlade hon honom till ett fruktansvärt odjur. Sedan gav hon honom en trollspegel och rosen som skulle blomma ända till hans 21-årsdag. För att kunna bryta förtrollningen måste han lära sig att älska en annan människa och vinna hennes kärlek innan det sista kronbladet föll. En vacker ung flicka som hette Belle bodde i en liten by i närheten. Hon skyndade över torget, hälsade glatt på byborna och rusade iväg till sitt favoritställe, bokhandeln. Bokhandlaren gav henne en bok i gåva. Belle såg drömmande ut. Till min favoritbok. Avlägsna platser, spännande dueller, trolldom och en förklädd prins. Och tack så hemskt mycket. Belle rusade ut och började genast att läsa. Den stilige jägaren Gaston sprang efter henne. Belle, hela byn pratar om dig. Det är inte bra att en kvinna läser. Det är hög tid att du slutar läsa och ägnar dig åt viktigare ting. Som mig. Belle försökte gå sin väg utan att vara oartig. Men Gastons vän Lefou kom fram och började säga oförskämdheter om hennes far, en uppfinnare. Min far är inte tokig! Han är ett geni! Precis då hördes en explosion från hennes fars hus och hon sprang snabbt dit. Väl hemma hittade hon sin far och berättade vad byborna sa om henne. De tycker jag är konstig, pappa. Oroa dig inte, Belle. Min uppfinning kommer att förändra allting för oss. Vi ska inte behöva leva i den här byn för alltid. Bells far spände för hästen, Philip, och gav sig av till marknaden med sin nya uppfinning. Belle vinkade. Adjö! Lycka till! Men Maurice red vilse och förde in Philip i en dunkel, dimmig skog. När han stannade upp för att försöka hitta vägen stirrade plötsligt två gula ögon på honom i mörkret. Det var en varg. Philip stegrade sig och skenade iväg. Förskräckt rusade Maurice genom skogen med vargarna hack i häl. Han kom fram till en stor, tung grind och sprang snabbt in. Och slog igen den efter sig. Maurice darrade fortfarande när han vände sig om och fick syn på ett stort, olycksbådande slott. Hallå? Jag har förlorat min häst! Och måste ha någonstans att sova i natt. Det är klart, monsieur. Ni är välkommen hit. Maurice vände sig om. Det fanns ingen där. Sedan tittade han ner. Såg en bordsklocka. De såg väldigt sträng ut. Bredvid den stod en leende ljusstake. Maurice tog upp klockan och undersökte den. Det här är omöjligt. Du lever ju! Trollkvinnan hade förvandlat alla prinsens tjänare till hushållsföremål. Klockan Clocksworth protesterade när ljusstaken Lumière visade Maurice in i salongen. Där träffade de en vänlig tekanna som hette Mrs. Potts och hennes lille son Chip, en tekopp. Plötsligt flög dörren upp. En röst dundrade. En främling här. Maurice reste sig snabbt. I skuggorna hukade något stort. Snälla, jag behöver någonstans att sova. Du ska få någonstans att sova. Odjuret tog tag i Maurice och släpade honom ur rummet. Hemma hos Belle hördes en knackning på dörren och hon öppnade. Gaston, vilken trevlig överraskning. Belle, det finns inte en flicka i byn som inte skulle vilja vara i dina kläder. Vet du varför? Därför jag vill gifta mig med dig. Gaston, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är ledsen, men jag förtjänar det inte. När Gaston gick därifrån snubblade han och föll pladask i leran.
När Belle kikade ut såg hon att alla byborna hade samlats utanför för att fira deras bröllop. Prästen och alla Gastons vänner såg hans nederlag. När byborna och den mycket ilskne Gaston hade gått sprang Belle ut för att mata hönsen. Där hittade hon Philippe, ensam. Philippe, vad gör du här? Var är pappa? Hästen gnäggade ängsligt. Belle blev orolig och hoppade upp på Philippes rygg och red till den mystiska skogen och hittade snart slottet. Vad är det här för ställe? Belle försökte lugna Philippe. Sedan fick hon se sin fars hatt som låg på marken. Belle skyndade in i det skräckinjagande slottet och gick genom de långa övergivna korridorerna. Pappa? Är du här? Det är Belle. Ingen svarade, men Belle visste inte att de förtrollade föremålen hade sett henne. Lumière dansade runt bordsklockan i ett glädjerus. Förstår du inte? Det är hon! Hon har kommit för att bryta förtrollningen! Utan att lägga märke till dem fortsatte Belle att söka efter fadern. Till sist hittade hon Maurice inlåst i ett torn. Pappa, vi måste få dig ut härifrån. En röst dånade i dunklet. Vad gör du här? Belle flämtade till. Snälla, släpp min far. Ta mig i hans ställe. Du skulle ta hans plats. Belle bad honom komma in i ljuset och blev förskräckt när hon såg ett stort, fult odjur. För att kunna rädda sin far lovade hon att stanna hos odjuret och bo i hans slott för alltid. Odjuret drog Maurice ut ur slottet och kastade in honom i en vagn som förde honom till byn. Han rusade in på ett värdshus där Gaston satt omgiven av sina vänner. Snälla, jag behöver hjälp! Ett otäckt odjur har låst in Belle i ett fängelse! Han är det skarpa otäcka betar! Hånade en av byborna. Maurice tog tag i mannens rock. Ja, jag vill hjälpa mig ur det här! Visst, visst kan vi hjälpa dig, gamle man! Sa Gaston och hans vänner och slängde ut honom i snön. Men den gamle mannens fantastiska historia gav Gaston en idé. På slottet följde Belle efter odjuret uppför trapporna. Han stannade till ett ögonblick. Slottet är ditt hem nu. Du kan gå vart du vill, förutom den västra flygeln. Belle stirrade på honom. Vad är det, den västra flygeln? Det är förbjudet! Odjuret blängde på henne när han öppnade dörren till hennes rum. Du ska äta middag med mig. Och det är ingen inbjudan. När odjuret hade klampat iväg slängde sig Belle på sängen. Jag kommer aldrig från det här fängelset. Eller få se min far igen. Den kvällen vägrade Belle att äta middag med odjuret. Istället smög hon ner i köket. Alla de förtrollade föremålen gav henne mat och roade henne. Sedan visade klocksvaret för henne slottet. Belle stannade nedanför en mörk trappa. Vad är det där uppe? Ingenting, absolut ingenting av intresse alls i den västra flygeln. Men när klocksvaret tittade bort rusade Belle upp för trapporna till en lång korridor full med trasiga speglar. Belle öppnade försiktigt dörrarna vid korridorens slut och kom in i ett mörkt, fuktigt rum som var fyllt med gamla möbler och trasiga gardiner. Det enda livstecknet var en ros som skimrade under en glaskupa. Hänförd lyfte hon kupan och sträckte ut handen för att röra vid ett av de mjuka röda kronbladen. Hon hörde inte att odjuret kom in. Jag varnade dig för att komma hit! Odjuret närmade sig Belle. Ut härifrån! Ge dig av! Förskräckt över hans vrede vände hon om och sprang. Belle rusade förbi Clocksworth och Lumière och flydde från slottet. Löfte eller inte! Jag kan inte stanna här en minut till! Hon lyckades hitta Philippe och de galopperade genom snön tills de träffade på en flock ilskna, hungriga vargar. Hästen stegrade sig förskräckt och Belle föll till marken. När Belle försökte försvara Philippe vände sig vargarna morrande mot henne. Plötsligt drogs djuren bort av en enorm tass. Det var odjuret. När Belle kom på fötter igen höll vargarna på att attackera odjuret.
Med ett vildsint ylande slängde odjuret iväg sin angripare. När de överrumplade vargarna sprang till skogs följde sårade odjuret till marken. Bell visste att det var hennes sista chans att rymma. Men när hon såg odjuret ligga där kunde hon inte lämna honom. Här, luta dig mot Philip. Jag ska hjälpa dig tillbaka till slottet. Under tiden så höll Gaston och LeFou på att smida planer. De skulle få Maurice instängd på Dr. Mörks hospital om inte Bell ville gifta sig med Gaston. Väl hemma på slottet skötte Bell om odjurets sår och tackade honom för att han hade räddat hennes liv. Senare blev hon mycket förvånad när han visade henne ett vackert bibliotek. Jag tror inte mina ögon. Jag har aldrig sett så många böcker i hela mitt liv. Odjuret log för första gången. Då är det ditt. Den kvällen tittade Mrs. Potts och de andra föremålen på när Bell läste en saga för odjuret. De hoppades att odjuret och Bell skulle bli förälskade i varandra. Sakta började stämningen på slottet att förändras. Bell och odjuret läste tillsammans, åt tillsammans och lekte i snön. De hade till och med ett snöbollskrig. När Bell såg det stora, klumpiga odjuret försöka mata några småfåglar insåg hon att han hade ett vänligt, rart drag. Det hade hon inte sett förut. Odjuret i sin tur hoppades att Bell skulle tycka om honom. Han städade sitt rum, badade, klädde upp sig inför kvällen. Han var överlycklig när Bell lärde honom att dansa. Den kvällen frågade odjuret Bell om hon var lycklig. Ja. Jag önskar bara att jag kunde få se min far igen. Jag saknar honom så mycket. Det finns ett sätt. Odjuret visade Bell trollspegeln. I den såg hon sin far som hade villat bort sig i skogen när han letade efter henne. Han var sjuk. När odjuret såg hur olycklig Bell blev bestämde han sig för att låta henne gå. Även om det betydde att han aldrig kunde bli människa igen. Innan hon gick gav han henne spegeln. Ta den med dig så att du alltid har ett sätt att se tillbaka och minnas mig. Förtvivlat såg odjuret på när Bell red iväg på Philip. När hon hade hittat sin stackars far i skogen tog hon hem honom till deras hus för att sköta om honom. Strax därefter knackade en lång, mager man på dörren. Det var Dr. Mörk som hade kommit för att ta hennes far till hospitalet. Nej, ni får inte! Bell spärrade vägen. LeFou hade lyckats övertyga byborna att Maurice var tokig för att han yrade om ett stort, farligt odjur. Gaston tog tag i Bell. Jag kan klara upp det här missförståndet. Om du gifter dig med mig, säg bara ja. Jag gifter mig aldrig med dig. Min far är inte tokig. Jag har bevis. Bell visade dem odjuret i trollspegeln. Han är inte farlig. Han är faktiskt snäll och god. Gaston blev rasande. Hon är lika tokig som sin far! Jag säger döda odjuret! Byborna tog Bell och hennes far och låste in dem i källaren. De begav sig sedan mot slottet för att storma det. När byborna slogs med de förtrollade föremålen tvingade Gaston odjuret upp på slottets tak. Han slog odjuret, som inte ens försökte ge igen. Res dig, eller är du för snäll och rar för att försvara dig? Sluta! Bell och Maurice hade lyckats fly från källaren. När odjuret fick syn på Bell tog han tag i Gastons hals. Men hans kärlek till Bell hade gjort honom för mänsklig. Han släppte Gaston och såg på Bell. Utan förvarning högg Gaston odjuret i ryggen med en kniv. Odjuret röt. Gaston tog ett steg tillbaka, föll och störtade mot sin död. Sårat stirrade odjuret på Bell innan han föll ihop. Hon sprang mot honom och höll honom i sina armar. Nej, du får inte. Jag älskar dig. Plötsligt började allt att skimra. Odjuret öppnade sakta sina ögon. Och till sin förvåning såg han hur hans tassar förvandlades till händer. Han sträckte dem mot Bell.
Bell. Det är jag. Bell tvekade. Såg honom djupt i ögonen. Det är du. Prinsen drog henne till sig och kysste henne. Sedan såg de lyckligt på när Clocksworth, Lumière, Chip, Mrs. Potts och alla de andra återvandlades till människor. Den sanna kärleken hade brutit förtrollningen och alla dansade och jublade av glädje. Bli vår gäst! Sätt vår service på en tes! Knut servetten kring din hals, chéri, för här ska det bli fest. Soup de jour, smör d'œuvre, te défilé vår för. Ta det grådär fint i smaken, om du tvivlar. Fråga farten, de kan allt vår service. Vi är fransmän, givetvis. Och en evida här är aldrig nästan bäst. Så bara välj och fråga, låt dig sen väl smaka. Bli vår gäst, bli vår gäst, bli vår gäst. Bitt ragout, ousseflé, paille och pudding enflammé. Vi tar fram en petit chéri, en kulinarisk cabaret. Ensam gäst, ej rädd, en bankett är förberedd. Det blir inga ju paroller när bestiken underhåller. Vibra skäm, det kan bli kattelarve trolleri. Men naturligtvis så görs det med finess. Så ta och lyft ditt glas, vi ska det bli kallas. Att bli vår gäst, för mot stress i en middag allra bäst. Bli vår gäst, bli vår gäst, bli vår gäst. Livet är så illa om en kypare står stilla. Han är gjort att du kan bo och passa upp. Försvinn! På den goda tiden var man nyttig. Men den goda tiden fick ett stopp. Tolvorn har vi rostat, trots om pengar vi har kostat. Vi blev gjorda för något mer än samlade. Alla blev så lata och så feta. Fritid fanns det gott om, så kom du och vi fick mat om. Se en gäst, milde piva ser härnäst. Ta det kallt som tur trots allt att man har blivit vid sin läst. Först dessert och sen te, det ska ordna ska du se. Medan kropparna blir snygga ska jag bubbla, jag ska brygga. Locket på, pipen sträck, stumme tid är det en fläck. Hotsa reta bort varenda liten rest. Vi måste jobba på, en sockerbit tar två. Du är vår gäst. Vi är vår gäst. Nej, något folk, nu är det slut på det roliga. Kom hit! Det är 12 år sedan vi hade ett besök av vår protest. Vi gör allt vad vi vill, det är därför vi finns till. Medan ljusen ännu brinner, låt oss hjälpa dig vid himlen. Du kan fram ett år tills vi hör. Det passerar, nu ska vi dinera. Bli vår gäst, bli vår gäst.